Går jag vidare med del två här i min föreläsningsserie om kriminologisk teori och brottsprevention. Jag ska prata om någonting som kan kallas för tidiga teorier, eller egentligen är det väl framförallt en tidig teori. Det bör ju framförallt också nu betonas, tycker jag, att det här är absolut ingen heltäckande bild av de kriminologiska teorierna, utan det här är ett axplock av några stycken anpassat för framförallt gymnasienivå. Man tänker på det. Den tidiga teorin som jag tänker att jag ska prata lite om, den kallas för spiritualism. Ett svårt ord. Och nu är vi långt tillbaks i tiden. Det här var en teori som var, eller en teoribildning som var den kanske vanligaste, eller en vanlig i alla fall, fram till någon gång runt 1700-talet. Och sen lever den säkert kvar längre och den kanske finns kvar även idag. Det kan ni fundera på om ni kan se någonting i samhället som tyder på att det finns kvar någonting kring det här med spiritualism. Men det är i alla fall övernaturliga förklaringar till kriminalitet. Man hävdade, och det finns kanske de som fortfarande hävdar, att människor begår brott för att de är onda. Alltså det är ondskefulla människor som begår brott. Och det här är i en tid då religionen hade stor plats i samhället. Och det kanske kan förklara en del utav den här typen av teorier. Man hävdar helt enkelt att onda makter eller besatthet av demoner gör att människor begår brott. Människan är egentligen inte ond, men är man besatt av demoner eller man tilltalas av onda makter på något sätt så kan man göra kriminella handlingar utifrån det. Det här kan man ju stanna upp och fundera hur mycket man vill på och tänka, är det överhuvudtaget översättbart till idag? Alltså kan vi se liksom den här teorin, om den finns kvar idag eller inte? Man kan ju tycka att den känns väldigt gammeldags och så. Tänk på att den är gammal. Det här är en gammal tanke som kanske finns kvar, men den har gamla rötter i alla fall. Från samhällen som kanske inte alls såg ut som det samhälle som vi känner till idag. Och på gott och ont kanske. Brottsprevention, jag ska bara spekulera lite i vad man kan tänka sig man hade för tankar kring det här med brottsprevention, det vill säga att förebygga brott. Och ja, driva ut de onda andarna. Är man besatt av demoner eller onda makter, att man på något sätt, det har funnits olika sätt inom religionen att driva ut sådana här onda makter. Det kanske var ett sätt då att förebygga brott. Se till att i alla fall den brottslingen inte begår nya brott. Det andra, ja, bränn dem på bål. Ni känner ju alla till häxbränningsprocesser där man brände så kallade häxor på bål. Och det var väl en ganska effektiv brottsprevention. Om vi tänker oss att brottsprevention är det individualpreventiva syftet, det vill säga att vi ska se till att just den personen inte begår brott igen. Allmänprevention, det har vi ju pratat om i lite andra sammanhang i den här kursen och i andra kurser som jag har. Att preventiva åtgärder kan vara individualpreventiva, det vill säga se till att just den brottslingen inte begår fler brott. Allmänpreventiva handlar mer om att man ska avskräcka samhället i stort, människorna i stort från att begå brott. Och då kan man ju fundera lite på här, som individualpreventiva åtgärder kanske de är ganska effektiva de här. I alla fall den sista. Sannolikheten att just den personen begår nya brott är ganska låg, får man väl säga. Men hur är det om människor är besatta av onda makter och demoner och det är det som gör oss kriminella? Hade det här kunnat på något sätt förhindra att andra människor begår brott? Alltså kan man avskräcka någon som är besatt av demoner? Jag vet inte hur man tänkte kring det riktigt, men jag har inget riktigt bra svar på det heller. Tänk på att det här är en tidig teori och den var säkert ganska stor och utbredd någonstans fram till runt 1700-talet då man började tänka lite mer i vetenskapliga termer som jag kommer komma in på alldeles strax här. Ska se om jag ska, ja precis, där har vi det, pågick till 1700-talets upplysningstid. Men det menar jag inte att den slutade där, utan då tog andra teorier
också över och började liksom hitta andra sätt att förklara kriminalitet. Och då baserade på vetenskap betydligt mycket mer. Jag ska se nu, kom texten fram där nere. Ni kanske inte såg. Det står varför här nere i alla fall. Ja, nu ska vi se om det var något mer jag skulle säga på den. Ja, man kan ju fundera lite själv. Och det är bra om man gör. Man kan ju pausa lite här efter den här delen och fundera lite på, tror ni att spiritualismen finns kvar idag som en förklaring till varför människor begår brott? Och hur i så fall? Alltså var kan man se detta i så fall? Hur och var? Och hur tror ni att man kan tänka då i dagens samhälle om man vill jobba med brottsprevention utifrån spiritualismen? Det vill säga, finns det någon lämplig sådan brottsprevention som skulle fungera, tror ni? Det kan man stanna upp och fundera på en stund. Sen kör vi vidare med lite mer moderna teorier kanske om en stund.